Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalender och sjukstuga. Jag ber om ursäkt i förtid att jag snörvlar och hostar och håller på i videon. Jag har försökt att vila några dagar, men jag måste få inspelat. Så idag bulkspelar jag in och ber om ursäkt att det är ett väldigt massa snörvel. Och så hoppas att jag kan vara ledig några dagar och ta det lite lugnt så att jag blir frisk någon gång. Det är ganska okej en stund, så jag hoppas det. Idag ska vi öppna Niveas adventskalender. Och ni vet att adventskalendern har varit jättebra, väldigt omtyckt. Förra året öppnade jag först den tyska och sen så insåg vi att det inte var samma som den svenska, så jag öppnade den svenska. Och de var jättebra. Jag tror att de verkligen sålde slut ganska fort förra året. Mycket snabbare tror jag än vad någon på Nivea hade kunnat gissa. Jag har min cola här. Kommer bli en himlans massa drickande, för jag är så torr i halsen. Hostan är konstant alltså. Nu ska vi öppna Niveas adventskalender. Ni vet, jag har öppnat ganska mycket adventskalender hittills i år. Vi är över 50 stycken, gott och väl. Men vi är faktiskt bara halvvägs ungefär. Så att jag hoppas att ni taggar det. Niveas adventskalender är ganska billig. Jag har fått den här från Nivea. Den finns att köpa nu. Jag lämnar en reklamlänk här nedanför. Runt 500. Jag vet inte exakt, men runt 500 spänn. Jag tar fram min lilla favoritpinsett ifrån MAC som inte görs längre. Jag har lagt upp MAC Cosmetics adventskalender. Om ni är sugna på att titta på den, så do it. Jag blev bara påminn om den här. Men nu ska vi öppna Niveas adventskalender 2022 och hoppas att den är fan är bra i år alltså. Nu ska vi se här. Det var inte så lätt. Den är jättefin. Men det var inte så lätt att se. Här är tvåan. Ettan har vi här borta. Då hoppar vi till ettan. Okej. Vad är lucka nummer ett? Åh! Det är Labello. Ni har säkert hört den här historien 1000 gånger vid det här laget. Men, alltså jag har jättemycket problem med mina eksem. De har kommit och gått hela livet, men jag har haft eksem mer eller mindre hela livet. Och det är väldigt mycket runt läpparna, väldigt mycket runt ögonen. Inte just nu, inte på ett tag, men det kommer att gå. Och i väldigt, väldigt många år, det här var liksom när jag kanske förstod mina eksem lite mer och hade lite mer förståelse för hud, så var den blåa, den här, alltså originalet, det här är alltså den som är SPF 15, det enda som funkade för mig. Alltså nu snackar vi det enda. När jag hade, om ni tittar på tidigare på min kanal, typ precis när jag startade kanalen, så har jag eksem lite då och då. Jag brukar alltså ha sår så här runt hela munnen, de sprack, jag kunde inte le, jag kunde inte prata. Och ni förstår ju att en person som älskar att prata lika mycket som mig, det går inte hem. Men jag älskar i alla fall original Labellon. Helt fantastiskt. Det här är med SPF 15. Har inte testat just SPF-varianten. Inte bra. Lucka nummer ett redan hostattackig. We'll see. Lucka nummer två ska vi öppna här nu då. I lucka nummer två så är det Niveas Glow Rice Scrub. Och det är en... jag gissar en risgrupp, en exfoliering till ansiktet helt enkelt. Det här är med hallon som stödjer hudens naturliga förnyelseprocess. Hur vet du hur den doftar? Jag är lite täppt i näsan fortfarande, men nu är mitt största problem att jag är lite trött och hostig. Tidigare har jag varit att jag var så jävla slämmig liksom. Luktar gott alltså. Superkul, har inte testat den, det står ju också att den är ny. Så att jag gissar att den här är kanske ny för i år. Spännande, alltså en exfoliering behöver vi allihopa. Jag är inte världens biggest fan av exfolieringar med korn och sånt i. När det är typ nötter och andra saker, så kan det vara så att man får micro tears i huden. Alltså små sår, för att det är lite vassa kanter. Jag vet inte om ris är ett väldigt kantigt korn, alltså om det blir rivigt. Men det är risken helt klart med en fysisk exfoliering. Men kul ändå, fullstorlek också. We love that. Jag hoppas att ni erbjuder på mycket fullstorlekar. Vad har vi här då? Här har vi sheetmaskarna. Jag tycker att de från Nivea är helt okej. De är absolut inte dåliga. Jag har testat en hel del, de är absolut inte dåliga. Men de är inte heller, vad ska man säga, de är inte pissbilliga så att det liksom är värt det nästa. Jag lägger hellre till lite mer pengar och får en sheetmask som jag verkligen älskar. Det här är dock Urban Skin Detox och det är en nermattande, typ djuprengörande, återfuktande grej. Och det är inte riktigt min grej, ni vet att jag är torr och som jag pratar om eksem, lite känslig liksom. Mot en del saker. Men ändå kul med en sheetmask här, det kan vi väl ändå få påstå. Fyra, här fyra. Vid sidan där. Alltså ni vet, ni får aldrig göra så här. Vad är det här? Det här är alltså en... det är roligt. Jag tänker inte, det är roligt. Det här är alltså en pepparkaksform. Eller vad heter det? Alltså som du
stämplar pepparkakor med i plast. Alltså, fyll gärna ut kalendern för fan, den är billig, Nivea är billigt. Lägg i lite saker som vi absolut har användning för, men inte en plastpepparkaksform. Alltså jag orkar inte diskutera det mer, det är roligt. Och jag vet inte vem som tog beslutet och bara, låt oss göra en riktigt bra adventskalender i år. Oh, en plastpepparkaksgrej. Ja, I don't know. I don't want to speak about that anymore. Lucka nummer 5. Åh, här har vi det då. Varför att jag pratade om hur mycket jag älskar den här. Och folk kan säga vad de vill. Det här är ett sjukt bra läppbalsam. Och svarar jag några av mina favoriter läppbalsam. Till exempel det som jag använder dagligen. Jag har den i min handväska här vid sminkbordet, vid databordet. Jag har en överallt. Det är Mantles, the Calm Balm. Och den är pissdyr. Och den här är då jävlar inte pissdyr. Den här kostar typ 20 spänn på ICA liksom. Och den funkar så jävla bra. Den har en ganska tjock och skyddande grej. Den ligger liksom ganska tungt på läpparna. Vilket är väldigt skönt när det regnar och blåser och så ute. Framförallt vi som bor här i blåsväder liksom. Sjukt bra, I love you boo. Så glad, kommer 100% att spara såklart. Det här är 7:an, men 6:an ska vi ha först. Vad är öppningen? Det är lite svårt att se. Nej, det var fel. Lite svårt att se. Oh, something big. Okej, det här är Niveas hand cream 3-in-1 repair. Det är alltså en handkräm. Jag tror inte jag testat precis den här innan. Åh, den luktar så härligt Nivea, ni vet. Nivea, du vet, basic. Ja, men du vet som en Nivea kräm doftar. Alltså typ den blåa i can som för övrigt jag älskar. Så doftar den, superhärligt. Det står att den ska vara instant relief, deep repair, long lasting protection. Den här ska jag 100% spara. Jag ska ta ut lite faktiskt, jag är torr om händerna. Det är inte så bra att bli kladdig. Men den här ska jag 100% spara. Jag älskar handkrämer. Åh gud vad gott den luktar så här. Du vet bara jättemilt och fräscht som mycket av Niveas grejer gör. Fan alltså, ni vet att jag är en sucker för allting skönhet. Men alltså, Nivea gör sjukt mycket bra produkter. Jättekul, tycker jag. Kul också att vi får en 100 ml handkräm. Alltså de hade kunnat slänga in bara en liten pluttiplutt. Som alla andra gör. Vad är det här? Lägg av! Nej! Okej, Nivea hade inte satt sin sista potatis med lilla pepparkaks grejen då. I den här lilla kuvertet så har vi fått en put on this jewelry and make a wish. When the chain has worn through, legend says your wish will come true. Så det är alltså bara en liten tråd med en liten stjärna på. Oh my goodness, Nivea. Är det någon som har berättat för Nivea att de är ett multimiljon, kanske till och med fan miljard företag? Eller det, har någon berättat det för Nivea? Fan vad gott mina händer luktar. My goodness, I cannot. Det kan inte få fortsätta så här. Jag vill inte öppna det här då. Och gud, nu är min pincett också kladdig efter handkrämen. Hur tyckte jag att det var en bra idé? Den luktar gott som fasen dock. Jag vill inte prata mer om armbandet. Vad har vi fått här då? Nu har jag inte satt sin sista potatis idag heller. Det här tror jag är en sån här liten pung. Som man ska lägga sina typ så här återvinning eller återanvändningsbara bomullspads och så. Problemet är att de skickar bara med lilla den här, inte några pads. Okej. Jag vet inte vad jag ska säga. 3 stycken not so fun typ i rad. Och det är lite oroväckande för vi är liksom på fucking lucka 8. Och jag vet inte vad jag ska säga. Var det så här mycket dravel verkligen i förra årets kalender? Jag minns att det var lite dravel, men var det verkligen så här mycket? Tvekmacka alltså. Vi får se. Vi fortsätter kämpa igenom. Kom igen nu Nivea. Ni kan fortfarande ta hem det här. Jag tror på er. Låt oss öppna. Åh nej, vad är det nu då? Åh. Ja, det här gör de ju. Det kunde vi ju gissa. Om vi öppnat Nivea innan. Alltså, det är inte egentligen jättetråkigt. Det är inte roligare än en sheetmask. Det är inte tråkigare än en sheetmask. Det här är deras Good Morning Fresh Skin Face Mask Refreshing. Det är aloe vera, vitamin E. Det är en väldigt så här krämig, härlig, rik typ ansiktsmask. Och det är 2 stycken man kan liksom riva av och bara använda ena halvan eller det är tänkt. De här är helt ok. Ingenting speciellt, inte heller någonting dåligt. Jag använder typ aldrig den här typen av produkt. Om jag typ inte reser typ
Jag tjatar om det nästan varje video nu, men jag och Fredrik var i Köpenhamn för några helger sen för en liten så här get together, för att jag jobbar så mycket och Fredrik jobbar så mycket och så. Bara var han och jag och det var jättetrevligt, och då skulle jag kunna tagit med sånt här. Men vi, typ som den här gången så åkte vi bil, så jag, för vi har inte så jättelångt Köpenhamn. Och det blir liksom inte, varför skulle jag ta med det här? Då tar jag ju mina fullstorlekar, förstår ni? Ah, jag vet inte. Ni kanske inte tycker att det är en jättebig deal. Jag tycker att det är typ som att få sheet masks. Även om jag kanske kan låta negativ, så tycker jag egentligen inte det. Det är som sagt en väldigt billig kalender. Jag tror att som sagt den kostar runt 500 lappen. Och ja, 9 var det i alla fall. 10 har vi här nere, bröder. Här har vi en deodorant. Det känns väl ändå väntat, eller? Ifrån Nivea. Den här är jättebra. Det här är en antiperspirant Dry Comfort. Väldigt, väldigt... gör att du är både torr och doftfri. Luktar jättegott. Funkar jättebra. Tycker väldigt mycket om. Återigen, de här grejerna är väldigt billiga, även i full size. Men de är väldigt bra. If it works, liksom. Och där tror jag att många kan släppa snobberiet lite. Jag kan vara ganska snobbig ibland och bara, älskar den här grejen för 1 miljon miljarder kronor. Men i slutändan, om det funkar så funkar det. Och den här funkar. I know this. Där är 11:an. Då måste ju 12, eller 12:an är där. Då måste ju 11:an vara här. Ska vi se här. Här är en fullstorlek, okej. Okay. Nu sa Nivea, kom igen nu då. New formula står det på den här för det första. Det här är Niveas Refreshing Day Cream 24 Hour Moisture. Dagkräm för normal hud för, med SPF 15. Det står att den ska balansera hudens naturliga fuktnivå, återfukta intensivt och skyddar mot UV-strålar med SPF 15. SPF 15 är inte så mycket, hörni. Det hjälper, eller det hjälper i en och en halv minut typ. Men, kul med en fullstorlek. Jag tror inte att jag har testat just den här Refreshing Day Cream. Det känns inte som att jag har det. Men roligt ändå. Fullstånd och liten cream. Så hoppar vi till lucka nummer 12 då. Sen ska vi snurra på den här lilla kalendern. Oj! Okej, här har vi ytterligare en dagkräm. Det här är deras Q10 Energy Healthy Glow Day Cream. Också med SPF 15. Men det här är alltså deras vitamin C och E kräm. Det känns, jag har testat ganska mycket från Q10. Alltså det här hostandet, eller... det känns som att jag ska hosta ihjäl mig, men det kommer liksom ingenting, ni fattar. Hela den här Q10-serien tycker jag är väldigt bra om. Funkar bra liksom, men jag har inte testat just den här med vitamin C. Jag gillar att allt är plomberat. Kul med fullstorlek även där. Kanske inte hade behövt lägga 2 dagkrämer i fullstorlek efter varandra. But I'm still not mad about it. Första sidan, låt oss säga lite av en besvikelse. Vi har 3 totalt onödiga utfyllnader. Resten är bra eller ok. Vilket jag ändå får uppskatta. Nu snurrar vi på den här lilla bussen. Vad var vi på nu då? 12 då eller? Ska vi se. Då börjar vi med 13 här på den här sidan då. Åh nej. Nej. Jag orkar inte mer. Ni vill jag lägga av. Det här är en fil. Jag behöver inte ta upp den här. Det här är en liten glasfil, kan jag säga. Tro mig, jag har öppnat kalendern i mina dagar. Jag har inte ens pratat om det här. Jag behöver en paus. Jag behöver en kopp kaffe. Nej, jag behöver en kopp te och en lugnande kamomillbryggd. Ja, det är väl ett te för fan, en lugnande kamomillbryggd. Jag lukar den med 14. Jag är ju inte en wipe-person. Har aldrig varit en wipe-person. Hon förstår inte hur folk är en wipe-person. Jag använder dubbelrengöring, alltså en oljerengöring av något slag, för att lösa upp allting, och sen en vanlig rengöring. Ja, det finns en time och en place där en makeup wipe kommer vara nice. Om du typ är i skogen och ynger rinnande vatten, eller jag vet inte, världens undergång, då kanske inte smink i prio liksom. Men i regel så kostar wipes mycket mer. Tar längre tid att ta bort sminket. Svårare, tar inte bort saker, river på huden, sliter på huden. Alltså du drar väldigt mycket, som sliter på din hud liksom. Med det sagt, det finns en a time and a place för wipes. Jag har också wipes hemma. När jag till exempel sitter och filmar, jag har inget vatten här inne. Det är inte alltid, alltså jag har byggt in mig ofta, sitter med lampor och sånt. Det är inte alltid rimligt att gå och tvätta händerna hela tiden när man sitter och filmar och sånt. Och då gillar jag att ha lite bredvid och så. Jag har inte testat just de här i alla fall. Men det står i alla fall att de är 100% naturally derived tissues. Responsibly sourced.
Och så och så. Jag kan inte riktigt svara på det. Jag tycker dock så här, okej. Innehållet är det. Men den här då? Det här är plast, hur de än försöker att vinkla det. Jag gillar, älskar inte wipes. Men ni kanske gör. Och då gör ni det, hörni. 15. Jag svär, får jag en till. Jag tänkte säga det, svär jag, får jag en till pepparkaksform så dör jag. Det här är Niveas Extra Gentle Eye Makeup Remover. Otroligt populär. Bästa sättet att använda det är på en bomullspad eller en liten handduk, någonting. Så hålla emot och dra försiktigt bort. Inget gnuggande, inget sånt, det kommer inte hjälpa. Då kan du gnugga med vatten liksom, utan låt den verka och så försiktigt svep bort den. Funkar jättebra. De har en annan variant utav den här som jag också tycker väldigt mycket om. Men det står här att det är en improved formula. Undrar om ni har ändrat någonting i sitt sortiment. Det är ganska många av grejerna som det står typ så här: new formula, new lalala. Och antingen har de ju bara valt de grejerna för att de är nya och de vill få ut dem till marknaden. Eller så har de gjort någonting typ så här. Blivit, alltså nu är de inte veganska tror jag inte, men ni fattar, blivit veganska eller bytt någon ingrediens som inte får med och sånt, och så har de liksom gjort det på allt. Men jag vet inte, jag har faktiskt inte koll på Nivea nog. Men den här är jättebra. It's a keep for me. 16. Nivea-krämen. Alltså det här är ju för det första så är det här barndomsminne för mig. Min mamma har aldrig varit den som har pulat sånt hemma. Men både hon och mormor har alltid haft den här i skåpet. Och med pula menar jag så typ så här hudvård, smink och sånt. Det har inte varit en vanligt förekommande i mitt hem liksom. Och det är så många som är så här, det här är skräp. Nej men vet du vad? Vet du vad? Den här backen tänker jag dö på. Om du är torr eller har svårt att behålla fukten i din hud, då finns det få saker som Niveas lilla blåa. Jag ska ändå spara den här så att. Luktar så jävla gott tycker jag. Jag gör inget att jag plomberar av den. Men om du då är typen som är torr eller har svårt att behålla fukt och fetten i ditt hud, då är det här liksom goals. Lägg den över din hudvårdsrutin i slutet eller använd den som en del av din hudvårdsrutin. Sjukt bra produkt. Jag fattar, den här produkten har de typ inte ändrat på, jag vet inte, vi drar till med något, 100 år. Och jag fattar att det inte är upp till standard med 2000-talets hippa, coola ingredienslistor. Men det finns en anledning när en produkt har sålt så länge som den här. Alltså jag måste typ googla, du vet, hur länge how long has Nivea, nu vet inte jag vad jag säger has än, så jag orkar inte tänka, ni fattar. Tur att jag inte kan stava. Sold blue cream. Jag vet inte ens vad det heter, Nivea cream. 100 år, 100 years in the making. Den här släpptes alltså 1890. Det är alltså 130 år sedan. Jag tänker inte, jag typ fakta kollade inte mer än bara första träffarna på Google. Men ni fattar, det finns en anledning till varför en produkt liksom får leva så länge. Det är bara så. Och den är bra. Okej, nu ska jag sluta riva. I really like it. For show. Nu ska vi se, 17. Där har vi en till liten sån här maskgrej, men i alla fall ingen pepparkaksform. Det är deras Bye Bye Dry Skin Face Mask Nourishing. Den har honung och natural almond oils. Samma princip där, du vet, med maskgrejen. Okej, liksom. I don't mind. 18. Öppnade jag 16? Jo, det var i burken ju. 18. Där har vi en till deodorant. Och det är deras antiperspirant i Pearl och Beauty. Jag tror inte att jag har testat den här deodoranten. Jag känner inte igen doften heller. Alltså jag är väldigt, väldigt känsliga underarmar. Och kan i regel inte ha så många deodoranter. För jag får ont i liksom de här, jag vet inte, heter det lymfkörtlar eller körtlarna liksom. Där svettet liksom pulserar ut. Och får väldigt ont i dem. Väldigt enkelt, jag vet inte riktigt varför. Men ja, och jag har inte testat den här. Men den är säkert kanon. I don't know. I can't know everything guys. Jag önskar gärna att jag kunde allt, men här har jag fått en till Labello. Och det här måste ju vara en utav de, det är det, en utav de färgade. Och det är Strawberry Shine. Jävla vad gott luktar, luktar som så här, du vet, hubba bubba, liksom. Really nice, det är alltså ett färgat läppbalsam med lite, lite rött. I like that. Nu då? Vad var vi ens på? Var det 19 eller? Jag ser inte nästa. 24, 20. Okej. Holy, holy. Lucka nummer 20, nej.
Nivea, för helvete. Det är lite spegel. Jag vill inte prata mer. Jag vill inte prata om Niveas utfyllningsprodukter. Jag vill inte. Lägg för fan till en 100-lapp på priset och ge oss några riktiga grejer istället. Det blir tokigt. Lucka nummer 21. Åh nej! Inte en till. Jag orkar inte. Hur många sådana här? Jag vill inte ens se vad det är i den här. 3, 4, 5, 6 jävla drivelprodukter. Nej gud, nu lade jag tillbaka fel. Vad är det något då? Det är en jävla hårgrej tror jag. Du vet, jag orkar inte ens. Lägg hellre på en 100 kronor på kalenderpriset. Och ge oss inte all den här skiten. Helt ärligt, jag blir tokig. Jag vill inte ens prata om det längre. Lucka nummer 21. Nej, 22 va? Åh, älskar den här. Den här är skitbra. Det här är Niveas Rich Nourishing Deep Moisture Serum. Det är en väldigt, väldigt tunn kroppskräm, men som också är väldigt, väldigt återfuktande och lämnar en helt fantastisk lyster på kroppen. Om ni är en typ som älskar tanken på en kroppsolja, alltså, ni vet, en dry oil, men liksom inte, alltså ni, det går inte riktigt hem, förstår ni? Det går inte riktigt hem. Ni tycker att det är jobbigt att den kladdar och så, då är den här grym, för man får en sjukt fin lyster, men den sjunker in fort så att den inte kladdar för alltid. Älskar denna. It is really, really good. Jag har två luckor kvar. Ingen mer dravel nu för fan. Okej. I 23an så har vi fått en till sheet mask. Och det är faktiskt den som jag tycker bäst om. Det är Natural Radiance 10 Minute Sheet Mask. Med Argan Oil och Shea Smör. Och den ger en Radiant Glow, Moisture Boost och Smooth Skin. Den är faktiskt bra. Men som sagt, jag älskar inte sheet maskarna. Men jag tycker att de är bra. Sen har vi sista då. Ingen dravel nu för fan. Ingen dravel. Det vill jag inte ha. Jag orkar inte mer. Kom igen. Oh, det är inget dravel. Oj, oj, nu är det väl ner något. Det är Niveas Anti Wrinkle. Q10 Anti Wrinkle. Firming Eye Cream. Och det är alltså en dagkräm ifrån den här Q10-serien. Jag har testat ganska mycket, men tror inte att jag har testat den här. Alltså, ibland så blir jag lite osäker. För att när, väldigt många av de här märkena, du vet, Nivea och så. Alltså, i den här prisklassen. De heter ofta ganska samma. Så ibland så kan jag förvirra mig lite. Jag tror inte jag testat den här i alla fall. Jättekul. Det är en fullstorlek ögonkräm, eller? Jajamän. I love that for us. 15 mil, vet ni. Fan, jag har gjort det fuktade i viskevän. Alltså, jag tycker att den är bra. Som sagt, kostar den 500 spänn. Alltså, den är bra. Vi får mycket fullstorlekar. Men, om jag ska vara helt ärlig, så är jag lite besviken. Det är väldigt mycket utfyllnadens grejer. Pepparkaksform, liksom. Nagelfil, hårgrej, en liten spegel. En liten sån här tvättpung utan, liksom, ens bomullsrondellerna. Det tycker jag är jättekonstigt. Och det får fan ni veta, alltså. Annars tycker jag att det är bra. Själva alla produkter som är skönhetsprodukter tycker jag är kul att få den här. Det enda jag hade skippat personligen är wipesen. Men det är nog en produkt som jag tror att många tycker om. Så jag ska inte gnälla. Så ändå en bra kalender får jag säga. Tack så jättemycket Nivea för att ni skickade den här till mig. Tack för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag tävlar också ut massor av adventskalendrar över hela min YouTube-kanal just nu. Så in och kika på de andra videorna så kan du ta chansen att vinna din egen kalender i höst. Tack för att ni tittade. Hej då!